Ja, då får jag väl göra lite sånginsats då, som jag har lovat. Ja, det här känns lite konstigt ändå, men vi kör på. Jag vet att jag sjunger lite falskt, men hej. Underhållning på underhållning på underhållning. En del kanske tycker jag sjunger fint, en del kanske tycker jag sjunger fult, men ja. Då kör vi då. Leende, guldbruna ögon. Leende, guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan de aldrig mer bli. Blickarna som du mig sänder tänder något varmt inom mig. Det är något härligt som händer, som fångar och drar mig till dig. Leende, guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan de aldrig mer bli. Ögon som lockar och leker och som kan få mig att tro. Mjuk så som sammet som smeker. De utstrålar lugn och ger ro. Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan de aldrig mer bli. Nej, så blå kan de aldrig mer bli. Tack för mig. Det här är lite, som sagt, det är underhållning. Inte för att skämma ut mig. Men vi ses. Ha det gött. Hej.